Vi måste börja diskutera det här med övervakning och avlyssning. För om saker och ting får fortsätta att utvecklas som hittills. Ja, då kommer förr eller senare vår demokrati, vår rättsstat och våra medborgerliga fri och rättigheter att hotas. Det hela börjar i grunden med Polisens rätt att bedriva hemlig avlyssning mot människor som är misstänkta för brott. Och Det är kanske inte så mycket att säga om. Och Där har man haft principen att hemlig avlyssning kan man tillämpa om det finns en misstanke om ett brott som ger minst två års fängelse i straffskalan. Och skälet är att man har gjort den här avvägningen, satt den här gränsen, där är att man ville göra en proportionalitetsbedömning. Alltså att graden av allvar i det brott som någon misstänks för måste stå i proportion till den integritetskränkning som hemlig avlyssning medför. Och det där det kommer att ändras förmodligen nu. Därför att riksåklagaren gick så sent som häromveckan ut och krävde att man ska luckra upp de här reglerna. Man vill kunna använda hemlig avlyssning även, mot brott som, uh, även vid misstanke om brott som ger mindre än två års fängelse. Man vill kunna avlyssna människor som ännu inte är misstänkta för brott. och Man vill även kunna avlyssna brottsoffer. Intressant nog. Så där pågår en ständig ändamålsglidning där vi får mer och mer övervakning. Sen har vi FRA-lagen. Den ger ju då Försvarets radioanstalt rätt att skanna och analysera alla telekommunikationer och all datatrafik som passerar landets gränser. Och Det är ju faktiskt det mesta när det gäller till exempel sånt som vi gör på internet. Och I den här övervakningen så skannar man alltså all information som passerar landets gränser i jakt på sådant som kan vara av intresse för myndigheterna eller för regeringen som ju är en av FRAs största kunder. Och så har vi datalagringen som bygger på ett EU-direktiv. Och Datalagringen handlar om att man vill samla in data om alla svenskars alla telekommunikationer, nätuppkopplingar, mobilpositioner med mera. Men det EU-direktiv som det här bygger på, det upphävdes faktiskt av EU-domstolen som sa att detta är ett för stort intrång i människors rätt till privatliv. Det här direktivet det kränker därmed de mänskliga rättigheterna. Och man får helt enkelt inte övervaka alla utan att det finns en konkret misstanke om brott. Men det här det struntar ju svenska regeringen i. Trots att direktivet är upphävt, trots att Sverige redan har fått bakläxa på den här punkten i EU-domstolen så går man vidare. Under försommaren så beslutade riksdagen om en ny lag om eh, datalagring. Eh, och den här lagen, eh, där har man gjort vissa små justeringar men man kommer inte kring det, eller runt det grundläggande problemet. Nämligen att man fortsätter att samla in data om alla medborgares alla telekommunikationer, och nätuppkopplingar och mobilpositioner. Trots att det inte finns någon misstanke om brott. Så man struntar alltså i vad EU-domstolen har sagt. Och nu i dagarna så har regeringen lagt fram en proposition om så kallad hemlig dataavläsning. Det här det går ut på att staten vill placera spionprogram eller så kallade stadstrojaner i människors datorer, mobiltelefoner, surfplattor, smarta högtalare, spelkonsoler, smarta tv-apparater och all annan teknisk datautrustning som, som finns i vår närhet. Och det här vill man göra för att kunna se vad som händer på en dator för att komma åt allting som finns lagrat på en dataenhet. Och även för att kunna läsa av krypterad kommunikation innan den har krypterats eller efter att den har avkrypterats. Och det här ger alltså Polisen och myndigheterna tillgång till allting som sker på människors datorer. De här statliga spionprogrammen de kommer att använda sig av säkerhetsluckor i våra datasystem och i vår IT-infrastruktur. Det vill säga säkerhetsluckor som även kan användas av cyberbrottslingar, kriminella, bankbedragare eller främmande makt som vill spionera på oss och komma åt information. Och Eftersom staten, polisen, kommer att använda de här säkerhetsluckorna så kommer de ju inte att täppas till. Vilket ju borde vara det rimliga man, man ska göra. Hittar man en säkerhetslucka, hittar man ett problem, hittar man någonting som, som innebär en risk för oss användare. Hittar man någonting som kan användas av kriminella och främmande makt så ska ju sådana säkerhetsluckor täppas till. Men nej, de kommer att förbli öppna. Därför att polisen vill kunna använda de här säkerhetsluckorna för att Övervaka oss. Tänk så här. Om vi har en skala från 0 till 100. 0 det är ingen övervakning alls. Inte ens av människor som är misstänkta för brott. Och så kan vi ju inte ha det. 100. Det är total övervakning av alla överallt hela tiden. Och så kan vi ju inte heller ha det. Men utvecklingen den rör sig hela tiden mot 100. Men vi har inte tagit oss tid för att stanna upp och analysera var på den här skalan vi är. Vi har inte tagit oss tid att debattera var det här börjar bli farligt. Vi har inte tagit oss tid att diskutera hur långt vi är beredda att gå. Hur mycket övervakning vi tål. Och Det är den diskussion som vi måste ha. Vi borde stanna upp vi borde analysera hur mycket övervakning vi har. Vi borde analysera hur den fungerar. Vi borde analysera hur effektiv den är. Och vi borde analysera hur långt vi kan gå för att det ska bli farligt. Och möjligen så är det som så att den punkten, när det här börjar bli farligt för vår demokrati, för vår rättsstat, för våra medborgerliga och mänskliga fri och rättigheter. Att den punkten redan är passerad. Men det säger våra politiker att sånt har vi inte tid med. Och Istället så rusar de vidare med mer och mer övervakning hela tiden. Och som sagt, förr eller senare så kommer det här att bli ett problem, ett allvarligt problem som hotar vår frihet. Därför måste vi ta den här diskussionen och vi kan inte vänta tills det är för sent.